I den här filmen så ska jag koda projektet namnregister. Som var en uppgift i ett av våra kurstillfällen. Namnregisteruppgiften, förutom att det stod att man skulle läsa på om hashset, så handlar det om att man skulle koda på whiteboarden, och jag ska nu göra det i BlueJay. En rekommendation här är att ni också tittar på en film om hashset och set som finns uppladdad på Blackboard, där jag förklarar begreppet som sådan. Nu ska vi ge oss in då på uppgift C här. Koduppgift. Uppgiften går ut på att koda klassen namnregister och dess metoder på whiteboarden. Vi kan tänka oss att klassen utgör stomme i ett datorprogram som används för att registrera förnamn. Kanske rör det sig om en webbsida som besöks av personer som funderar på ett bra namn till sitt nyfödda barn eller en nyinförskaffad underlat. Man kan lagra namn här helt enkelt. Klassen ska vara baserad på en så kallad hashset som håller information om de namn som har matats in. Klassen har två metoder. En metod för att lägga till namn och en metod för att skriva ut alla registrerade namn. Okej. Då ska jag starta själva kodningen. Jag har dragit igång ett nytt projekt och jag ska nu skapa en ny klass. Kallar den för namnregister. Stort N i början för att det är en klass. Camel casing som används på Java. Därför får den heta så här. Namnregister. Jag dubbelklickar på fönstret och får upp den med den default-kod som BlueJay har lagt in från början. Jag rensar och tar bort lite av den så att vi kan börja med ett mer tomt fönster men ändå ta lite hjälp av det som BlueJay har givit oss. Så där. Och så tar jag bort det. Kvar får jag nu klassens wrapping, alltså den yttre koden, start- och slutmålsvinge för själva klassen. Och jag har dessutom en tom konstruktor framför mig i det här läget. Jag kan se att en konstruktor, eftersom det står public, så står det ingenting. Så står det namnregister här. Alltså exakt samma beteckning som klassen har. Den heter likadant men med en parentes i slutet. Så det är som helt enkelt indikerar att det här är klassens konstruktor. Det stod i uppgiften att den här klassen skulle vara baserad på en hashset. Jag skapar därför ett fält som ska innehålla den där listan. Jag kallar listan för alla namn. Så. Men jag måste såklart tala om vad det ska vara för typ. Private ska det vara. Det ska vara ett fält i klassen. Men vad skulle den vara för typ då? Jo, den skulle vara typen hashset. Som alltså är en sån här standardklass som finns i Java. Och den standardklassen funkar precis som exempelvis en ArrayList. På sånt sätt att jag måste tala om vad för slags objekt jag vill lagra i min hashset. I det här fallet så är det strängar. Alltså skriver jag hashset och så string i krokodilgapet här. Och så har jag alltså namnet på mitt fält. Alla namn. I uppgiften krävs också nu att jag får tillgång till en sån här ett nytt objekt av den där hashset-klassen. Och då har vi lärt oss att när man plockar in en sån här extern klass, då måste man se till att skapa ett sånt nytt objekt. Man måste använda nyckelordet new. Precis som vi gjorde på ArrayList. Så jag gör det i konstruktorn här. Jag säger alla namn ska nu få ett värde. Och det ska få värdet av ett nytt hashset-objekt. Men inte vilken hashset som helst, utan det ska vara en hashset of string. Och sen då en tom parentes. Det är lite konstigt tycker jag när man har krokodilgapet precis framför. Men det är helt enkelt för att det här är ett anrop till hashset-klassens konstruktor. Och en konstruktor ser ut som en metod. Det är ju en parentes i slutet. Så new hashset of string vill jag nu att alla namn ska referera till. Men
Jag testar här och kompilerar. Och jag får då ett felmeddelande. Sätter mig. Ställer mig över. Och tittar på vad felmeddelandet säger. Unknown type hashset. Fix import class Java util hashset. Ja, men eller hur? När vi använder sådana här standardklasser så måste vi alltså också importera dem innan vi kan använda dem. Titta här vad smidigt då. Jag klickade bara på det där förslaget i felmeddelande så fixar BlueJay det här åt mig. Den skriver den här import och sen Java util och hashset. Nu är det inte rött längre. Nu kan jag använda objektet av hashset-klassen. Nu är konstruktorn klar. Jag provar att kompilera igen. Det är jättebra att kompilera ofta. För då hittar man mycket enklare de fel man har gjort. Ni vet ju det vid det här laget. Man gör ju alltid. Man gör aldrig några fel, eller hur? Man tror ju alltid att det är rätt. Och sen när man upptäcker att någonting är fel så är det oerhört svårt att liksom veta vart det var det blev fel. Ju mindre man har gjort i varje steg, ju lättare är det att identifiera vart man har gjort fel. Så kompilera det hela. Okej, vad var det nu mer uppgiften sa? Vi skulle fixa klassen namnregister. Just det, den skulle ha 2 stycken metoder stod det också. Vi skulle ha metoden lägg till namn. Och sen skulle vi ha, ja och så här ska det se ut. När man anropar metoden lägg till namn 5 gånger i rad. Då ska den göra så här. Jag anropar namn och sen skriver jag in till exempel namnet Gian. Då ska det stå namnet Gian har lagts till i registret. Om jag då anropar metoden lägg till namn ytterligare en gång och skriver in istället namnet Li. Då ska det stå namnet Li har lagts till i registret. Och så kan vi här se att det är något som har gjort det här 4 gånger. Den 5:e gången försöker någon anropa metoden igen och skriva in ett namn som redan finns i min lista. Det är inte meningen. Det här ska vara en lista med liksom alla tänkbara namn som finns. Det finns ingen anledning att det ska vara samma sak ska stå 2 gånger. Om Li redan finns registrerat i det här i den här namnregistret, ja, då ska det istället skrivas ut. Li fanns redan i registret och har inte lagts till. Och det är där den här lägg till namn-metoden ska göra. Ja, vi tar den till att börja med. Hur ska vi få till den här lägg till namn då? Ja, jag börjar med att få den metodens metodhuvud. Den ska vara publik, den ska kunna användas utanför och den tog ju in en sträng. Den tog in ett namn som sträng, eller hur? Och dessutom så skrevs någonting ut på skärmen. Det här är alltså inte en metod som ska returnera någonting. Den ska bara göra något. Den ska bara lägga till. Public void. Lägg till namn kallar den för. Sen skulle den ju ta in en sträng som parameter. Då talar jag om vilken typ den ska ta in. Jag måste också ge den här strängen som kommer in ett namn, en identifierare. Så att jag faktiskt kan använda den inuti min metod. Så jag skriver string och sen väljer jag då att kalla den för namn, den här strängen. Det kommer in en parameter här som kommer att heta namn. Men den kommer få då ett strängvärde som beror på vad användaren skriver in i parenteser. Bra. Vi tar start och slut måsvinge. Så. Jättebra att göra båda samtidigt tycker jag, så det inte blir fel. Och sen ska vi göra någonting väldigt spännande faktiskt. Någonting bra. Lägga till den var ju liksom grejen jag skulle göra, eller hur? Alla namn heter min lista. Och alla namn, det är alltså en lista eller en samling av den här typen hashes. Det som är så skönt om man kan ArrayList sedan tidigare, det är att det finns en metod även här som heter add. För att lägga till saker. Vi vet ju att om jag skriver alla namn, punkt, och sen håller ner i kontroll och trycker mellanslag, så får jag se de olika metoderna som finns att tillgå. Och dessutom får jag en liten beskrivning av vad de gör. Superbra.
Och vad gör den här då? Jo, add, och så står det string och e. Och det är ju e här, det är någonting som BlueJ eller Java bara föreslår. De vill kalla den här variabeln. Jag har ju kallat min variabel för namn, men det här är liksom bara ett exempel. Och då står det, lägger till det specifika elementet om det inte redan finns. Det här är alltså en grej med hash, set och set. Att det får inte finnas några dubbletter i. Dessutom står det mer intressant information här om add-metoden. Det står att den returnerar en sån där. En boolean. Det kan jag se av den här dokumentationen. Använder jag add så kommer den returnera en boolean. True eller false. Och det står här då att om det är så att listan eller mängden då, om den redan innehåller det element jag försöker lägga till, då kommer den istället då kommer den returnera false. Finns det inte, om namnet jag lägger till inte finns i listan, då kommer den returnera true. Det gick bra att lägga till. Det är sant att den lades till, så kan man tänka. Men false om det är så att den inte finns. Bra. Men vi gör så att vi använder bara add. Och sen då så lägger vi in här det där vi ville lägga till. Och det var ju namn vi ville kalla det. Så alla namn.add och så stoppar jag in namn. Så lägger jag till det i listan. Jag tar det komplett. Det gick ju bra, eller hur? Det gick liksom att koda på det här sättet. Kompilerade inga felmeddelanden. Men vi ville ju också utöka det här programmet så att det talade om för den som använder det. Om det har lagts till. Eller om det var så att det redan fanns och inte har lagts till. Och det här kan vi alltså göra på ett riktigt smart sätt här. I och med att vi alldeles nyss fick reda på att när man kör add så automatiskt får man reda på det blir true eller false. Det gick bra att inte liksom ta emot true eller false på något sätt. Men den här add, den ger alltså ifrån sig den returnerar true eller false förutom att den lägger till. Så vad jag nu kan göra nu, det är att jag gör det här i 2 steg, jag gillar ju det. Jag gör en booleansk variabel som jag kallar för tillagd. Alltså att någonting är tillagd. Tillagd. När tillagd är sann, då betyder det att någonting har lagt till. Bestämmer jag i mitt program här. Men jag skapar variabeln och säger att från början här så är tillagd falsk. Att använda det där. Tillagd. Vi kommer att använda det där lite längre ner här. Så att från början säger vi, nej men den är inte tillagd. Tillagd är false. Och sen när jag kör den här alla namn.add, då låter jag metoden köras, men dessutom returnera sitt svar i den här variabeln. Så att jag har gjort en boolsk variabel som heter tillagd. Den kan ju returnera true eller false, eller hur? Och sen kör jag då, precis som nyss, alla namn.add, stoppar in namn. Och då kommer jag alltså få i returvärdet lagrad i tillagd. Gick det bra? Gick det att lägga till? Då kommer true sparas i tillagd. Gick det inte bra? Då kommer det vara till. Då kommer den bli false. Men jag satte en false från början bara för att den skulle ha ett värde. Och det är också rimligt, eller hur? Den är liksom inte tillagd från början. Men nu har jag alltså jag har gjort mitt tillägg som antingen lyckas, eller jag har kört add och antingen lades den till eller inte lade den till, eller hur? Och beroende på hur det gick, om namnet fanns eller inte, så kommer det olika värden här i tillägg. Då kan jag göra så. Använda det. Om. Så if. Och sen kör jag ett villkor. Om någonting. Jag gillar det. Om någonting så ska det här göras. Det som är mellan de låsningarna. Annars. Så ska det här göras. Vi ser att det får en massa kompletteringsfel. Men jag gillar ändå att göra så här. Om, och så villkoret.
ska jag göra det här, annars ska jag göra det här. Det är alltså inget villkor, det är inget else if, utan det är om det är sant ska det här göras, annars ska det här göras. Det finns ju bara två lägen, eller hur? True eller false. Gick den inte in här, då kommer den gå in här, koden. Och vad var det jag skulle kolla då? Jo, om tillagd är lika med, när vi gör en jämförelse, true. Alltså om det gick bra, om den lades till, då skriver jag ut det där meddelandet som vi vill ha. System.println. Vad skriver jag ut då? Jo, jag ville skriva ut namnet plus namn. Det här som kom in då. En variabel, till exempel li då. Namnet och så gjorde jag ett litet mellanslag där så det blir snyggt. Namn skulle det stå. Läser av vad som står i variabeln namn och sen bygger jag på lite mer sträng. Har ett mellanslag efter namnet och så skriver jag då har lagts till i registret. Och så avslutar jag strängen. System.println. Namnet namn har lagts till i registret. Annars då? Det vill säga om tillagd är true. Men det behöver jag inte kolla. Jag vet att det antingen är det true eller är det false. Så annars kopierar allt det här. Annars ska jag skriva namnet namn finns redan i registret och har inte lagts till. Så, va? Kompilera. Jag faktiskt testar det här. New namnregister. Pang. Har en metod, lägg till namn. Vi kan väl kolla här förresten. Vi ser att ja, vi har inspekterar. Vi ser att den har en hash set. Men det står att storleken av den här hashseten är 0. Den har ingenting i sig. Okay. Stänger då. Könnemetoden. Lägg till namn. Och det var ju liv vi ville testa då. Tjong, namnet Li har lagts till registret. Bra. Kör en gång till. Lägger till Johan då. Ser vi. Namnet Johan lagts till registret. Bra. Testar. Det här andra fallet då. Borde ju inte gå nu då. Lägga till Li en gång till. Ja, precis. Namnet Li finns redan i registret och har inte lagts till. Tjusigt. Det var den första delen av uppgiften. Så går vi vidare till den andra metoden då. Lista alla namn-metoden. Och då kan vi se hur utskriften skulle se ut här genom att titta på uppgiftsspecifikationen igen då. Det skulle stå så här, namnen i registret är, och sen skulle de listas då på varje rad här. De olika namnen som är inlagda, här var det varandra. Men sen skulle det dessutom i slutet stå antal namn just nu. Så att man fick en siffra då som anger hur många man har matat in. När man har matat in en till sen så ska ju det där ökas då förstås. Bra, då vi går och tittar på hur man kodar där då. Går in igen i mitt program. Så har vi och skapar utrymme här för en ny metod. Så även den här metoden ska man kunna nå utifrån. Så publik. Den här metoden
skulle skriva ut saker. Och det var ingenting i specifikationen att den skulle ge ifrån sig ett resultat. Den skulle inte returnera någonting. Så även det här är en void-metod. Lista alla namn behöver inte på stor bokstav eftersom det inte är någon klass utan en metod. Start och slutmålsvinge. CBList space. Där. Så. Och vad var det då den skulle göra? Jo, den skulle skriva ut texten. Namnen i registret det ska ju liksom stå först en gång. Och sen ska ju det här upp. Sen ska den ju göra liksom. Ska den ju snurra här. Eller hur? Skriva först det namnet, sen det namnet. Det ska ju snurra så många gånger det finns element som det kallas för i den här listan. Och sen i slutet ska något annat skrivas. Bra. Så att då tänker vi just så. Vi tänker att nu, en gång, ska något skrivas. Vi gör det innan jag ens börjar fundera på hur man får till en upprepning då. Så system.println. Namnen i registret. Visst är det frustrerande att titta på någon som gör fel. Namnen i registret är så, och sen kanske sådär. Namnen i registret är. Så där. Fel. Aha, just. Slut på radsatsen. Ja, jag kompilerar. Ja, det verkar vara helt skönt. Och sen när jag vill göra någonting för alla som finns i en samling, då är den där speciella for each-loopen absolut den bästa. Så och hur var det for each-loopen såg ut? Och det här är jätteskönt. Den råkar vara en hash set. Nu är det inte en array-disk längre. Men for each-loopen funkar i alla fall på motsvarande sätt. Så för alla någonting, jag gillar också att göra så här, kolon i samlingen. Nu kommer ju namnet på samlingen. Vad hette den då? Jo, men det var ju alla namn. Alltså listan. För varje någonting i listan alla namn gör det som står i de här målsvingen. Så, men här framför ska det stå något också. Ja, det ska stå för varje det som finns i listan. Och vad är det som finns i just den här listan? Jo, det är ju strängar, eller hur? Så för varje typen sträng. Men sen ger jag den också ett variabelnamn här. Den här så kallade styrvariabeln i for-satsen. Även här kan det passa bra med namn. Men återigen, det är jag som bestämmer vad jag ska kalla den här. Det är exakt samma grej som när man här bestämmer vad parametern ska heta inuti metoden. Det är jag själv som programmerare som gör det. Här blir det att variabeln namn, den kommer automatiskt få ett nytt värde för varje varv. Och each-loopen ordnar så att den går in i alla namn och sen tar den helt enkelt en efter en utav de elementen som finns i listan. Så för varje namn som jag kallar för namn i alla namn gör det jag vill göra in i koden. Vad vill jag göra då? Jo. Jag vill skriva ut dem. System.out. Vad ska skrivas ut då? Jo, men det var ju variabeln namn. Vi sa just det att den får ju ett nytt värde varje varv här. Variabeln namn. Men återigen, om jag hade velat kalla den för förnamn så hade jag kunnat gjort det. Det har ingen annan koppling än att det blir som en variabel som fungerar inuti for-loopen. Som dessutom tilldelar ett värde. System.println namn. Ja, men coolt. Vi kör så. Testar att kompilera. New namnregister. Och så lägger jag till namn igen då. Det kan vara någon li. Så. Nej, jag trycker på den där clear för att ta bort allt.
Lägg till namn och så lägger jag till också då Johan igen. Och sen testar nu den metoden. Void lista alla namn. Och vad händer då? Jo, först gjorde jag ju namnet Johan. Sen körde jag metoden. Och fick namnen i registret är. Ja, då kom ju de två som jag hade lagt in. Jag gör clear. Så lägger jag väl till ett till. Namn här då. Nian, Chong. Lista alla namn. Namnet ger alla still och det gjorde jag ju först och sen körde jag namnen. Ja, de tre. Tjusigt. Men faktum är att vi är inte riktigt klara än. Det var ju så här också. Skulle ju antal namn just nu skulle ju också skrivas ut här i slutet. Jag skulle helt enkelt räkna ut då hur många namn jag hade lagt till. Och det här kan man göra på lite olika sätt, men det absolut smidigaste här tycker jag, det är att se till att i varje varv inuti den här for-loopen, ja men helt enkelt räkna. Jag räknar antalet namn. Så från början här fixar jag en liten räknarvariabel som jag kallar för antal. Ett heltal. Int antal. Sen sätter jag den till 0 från början. Och från början, innan jag börjar snurra här, det här är ju en antal räknare då. Från början när jag snurrar här så är den helt enkelt 0 då. Och vi vet ju dessutom, ja nej, det har inget med saken att göra. Den får vara 0 från början. Jag kör, skriver ut den. Sist nu att printa en namn. Sen har jag gjort det. Då kör jag antal plus plus. För att räkna. För att hålla reda på hur många gånger har den skrivit ut. Här, nu har den skrivit ut ett namn, eller hur? Det fanns alltså ett namn i den. Är det så att den kör ett varv till här, ja, då är det samma sak som att det faktiskt fanns ytterligare ett namn. Då kommer det addera sig på antal. Så när jag har snurrat färdigt, då har ju antal blivit lika högt som antalet. Så faktiskt. Vi gör en sån efteråt, efter snurran. Det är viktigt. Skriver jag ut antal. Men det var faktiskt lite till. Jag ville ju att det skulle vara lite så här extra. Antal namn just nu. Så skulle det se ut. Lägga till variabeln antal. Slutet. Så. Kompilerar. Testar en gång till. Det är en grej som kommer upp här som jag har installerat på min dator. Bryr inte om den bara. Så. Lägger till namn. Så jag har 2 stycken namn då den här gången. Så kör jag lista alla namnmetoden igen. Så tittar vi på listan här. Nu ska vi se om det är jag som inte har rensat mellan. Det var ju slarvigt. Vi gör det. Jag rensar och så kör jag en gång till. Lista alla namn. Ska vi se här. Nu då. Namnen i registret är Johan och Gian. Antal namn just nu är 2. Bra. Då har vi ju faktiskt fixat även lista alla namnmetoden med en genomsnurrning och en uppräkning.